Schwerter 45 hör mycket är 20% av 300 kilogram. Så har vi 100% motsvarar 300 kilogram. Antingen vi dividerar det med 5. Det finns ett annat sätt. Så dividerar vi med 5. Dividerar med 5. Så har ni 20% direkt. Så får vi 60 kilogram. Eller ni har 100%. Jag tar en annan där. 100% motsvarar 300 kilogram. Och 1% motsvarar 3 kilogram. Därför vi måste dividera båda med 100. Och 20% är 3 kilogram. Multiplicerar med 20. Så har vi 60 kilogram. Eller har vi delen här. Som vi har gjort här. Hela. Vad är hela? 300 kilogram. Multiplicerar med. Andelen. Det här är andelen. Det är 20. 20 av 100. Så har vi. Eller 2 av 10 till och med. Så har vi 600. Dividerar med 10 kilogram. Så har vi 60 kilogram. Olika sätt.